idag så tänker jag göra en liten room tour på det stället jag bott på vårterminen 2017 också. Och jag bor ju på ett ställe där jag jobbar också. Ja, det är en lång historia. Men i alla fall så jag tänkte visa mitt rum då där som jag bor. Jag ställer mina skor utanför dörren för att det här huset är ganska smutsigt. Så jag har på mig flipflops i huset för att det inte blir smutsigt. Sen så tar jag av mig dem innan jag går in i mitt rum så att det håller sig rent och fint. Oops. Okej, men det här är när man kommer in till mitt rum då. Här är en säng. Det är en full size säng som jag har försökt bädda lite grann. Och sen så har jag en byrå här. Nattduksbord. Resväskor. En liten grej. Och sen här är min garderob då. Jag ska visa lite mer in depth. Ja, som sagt. Här är min säng då. Försökt bädda lite fint. Och här är mina två typ enda fönster som leder ut till ja, ett annat hus, och det är inte jättefin liksom utsikt om man säger så. Ja, det är det man ser härifrån i alla fall. Och sen är det dörren till bakgården. Och så ja, det är min säng. Här har jag packade resväskor, redo att dra till Sverige så fort som möjligt. Sen har jag typ satt upp lite bilder här, alltså det är inte så jättebra kvalitet, alltså det är typ hål i väggen. Också. Men jag försökte sätta upp lite bilder här, om man säger så. Om ni ser det. Ja, det är inte så jättevackert, men jag använde bara de spikarna som fanns. Så det fick liksom bli som det blev. Och så, yes. Och sen så har jag en stor, min byrå här. Som jag har haft i typ alla andra mina lägenheter som jag köpte precis när jag flyttade till Los Angeles för typ 5 år sedan. Och sen så, jag har lagt alla mina skor här under för att jag hittade typ inget ställe för dem också där. Så att jag radade upp dem här. Väldigt fint organiserat. Och här har jag då mitt smink och lite produkter. Och resten av produkterna har jag alltså i lådan här för jag försökte typ städa det inför den här videon. Här är mitt schema då. De dagarna jag jobbar. Jag jobbar de gröna dagarna då. Och så. Och jag har i dörren med mina jackor. Jag hänger också handdukar där. Träningskläder när jag gått ut och tränat. Och sen här, om jag lägger mig ner i sängen, så är det en spegel. Min stora spegel som jag har jättebra. Ifall man vill liksom ha en så här full view av det man har på sig. Jag ska försöka klättra upp ännu mer i sängen. och ja, och här är min garderob då. Det ser väldigt, väldigt stökigt just nu. Jag tar bort en av garderobsdörrarna för att få liksom mer öppenhet. Annars kunde man bara typ öppna en av dem. Det är typ så 3 sektioner. Men ifall man hade alla 3 dörrarna då kunde man bara liksom ha en öppen. Och jag ville typ ha större yta öppen och sådär. Så ja. Och sen små lådor här som jag typ har byxor i och shorts och sådana saker. Och det. Ja, det var väl i stort sett typ allting. Jag har mitt nattduksbord här med massa sladdar. Och sen en liten, vad ska man säga, underlägg. Marble underlägg, där jag brukar sätta mitt glas på. Mina gamla lampor. Jag har min säng igen. Med alltså alla mina kuddar. Min säng. Jag tycker garderoben. Lite hyllor där uppe. Och sen är jag här. Hallå. Så, jag vet inte riktigt hur mycket mer av en bättre overview man kan få i det här rummet alltså. Men det är inte så litet, det är faktiskt mycket större än man tror att det är. Eftersom det här är en liksom 120 cm säng så är det ju ganska stort liksom. Och sen så har jag en jättestor byrå här. Och så man får ganska mycket ja, plats ändå. Om man ska säga så. Vi ska se ifall jag kan vända. Jag hoppar in i sängen också. Och så. Ja. View från min säng. Så, det var egentligen typ hela min room tour. Alltså det är inte sådär jättemycket jag kan visa här inne för att det är ju ett ganska liksom, ja, litet rum. Det finns inte så jättemycket detaljer. Ja, det enda som typ finns är ju byrån,
spegeln, garderoben, som typ mina resväskor. Men ja, det var typ allting för min room tour. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Det här är faktiskt ett väldigt liksom stort utrymme för att bo här i Los Angeles, speciellt om man bor i det själv. Men jag har fått liksom jobba asset av mig för det här och haft väldigt liksom obekvämt jobb för att bo här. Kvaliteten på amerikanska boenden är ju inte den bästa liksom. Det finns typ så här hål i väggarna och alltså det är lite så här gammaldags och typ fönstren är inte så här världens bästa eller någonting sånt där, så att ja, kvaliteten är ju inte top notch liksom. Men i annat fall så är det ganska bra. Det ligger jättenära skolan. Jag kan ta bussen på typ några minuter till skolan så där. Det går typ, jag kan gå till bussen eller två bussar som går till min skola. Och så det ligger det är så här jättebra läge och sådär. Men som sagt, om ni har följt mina videobloggar så jag jobbar ju här om man säger så. Det är inte världens bästa jobb. Den här personen som jag bor med är en psykopat. Eller jag tror han är sociopat. Om man ska vara helt korrekt och sådär. Så ja, jag är i alla fall väldigt glad att jag flyttar härifrån. Fast jag tycker om, alltså jag skulle nog älska att bo här ifall, vad heter det, jag jobbade för någon bättre person och hade lite bättre så här arbetstider och sådär. Men det är ju väldigt, väldigt mycket jobb att få ett boende i det här området och ha ett eget rum. Då får man jobba ganska rejält liksom, för att ett sånt här rum skulle nog ligga, och i det här området ska jag säga, skulle nog ligga på ungefär $1,000 tror jag. Så det är en del, även fast inte så här jättefint hus. Alltså det är ett ganska gammalt hus, men ja, saker här kostar ju som bara den. Så ja, men jag hoppas att ni fick en liten typ, vad ska man säga, en bättre överblick var jag bor och hur mycket boenden här i Los Angeles kostar. För de kostar ju en hel del för jättecrappy kvalitet om man säger så. Som den där lampan. Det där var den enda lampan jag hade i mitt rum innan jag satte in mina egna lampor. Så ja, man får ha det man får här i USA. Men det var det enda jag hade att visa idag. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Tack så jättemycket för att ni kollade. Och så får jag se er i min nästa video. Hejdå! Ooh, can you feel